Vad är Vipassana meditation? Vipassana meditation är en 2500 år gammal meditationsteknik som Buddha praktiserade och lärde ut. Vipassana betyder att se verkligheten som den är. Inte som du tror att den är, vill att den ska vara, önskar att den är, utan precis så som verkligheten är just här och nu i det här ögonblicket, boom, så är verkligheten vad den är. Men människans problem är att vi aldrig är i det här ögonblicket med ögonblicket, utan vi går vilse i våra tankar och tänker på historien och oroar oss för framtiden och identifierar oss. Vår självbild, vår identitet är baserad på vad vi har gjort tidigare i livet. Vår erfarenhet definierar oss som människor, inte de vi verkligen är här och just nu, utan det förflutna definierar vilka vi är som människor. Och det förflutna har ju ingenting med det här nuet och det här ögonblicket att göra. Så Vipassana-tekniken handlar om att lära sig att observera sig själv på ett helt nytt sätt. Inte utifrån sina tankar om vem man är, utan man kommer ner i kroppen och observerar kroppen på ett speciellt sätt. Och man lär sig att observera den mentala processen med alla tankar. Vi observerar den, vi är inte vår mentala process eller tankar. Vi observerar våra känslor, vi är inte våra känslor, vi har känslor. Och samma sak med den fysiska kroppen. Det finns kroppsliga förnimmelser som vi upplever, sköna känslor eller smärta eller allt mitt emellan. Så Vipassana tekniken handlar om att se dig själv på ett helt nytt sätt. Att se dig själv som du verkligen är. Inte som du tror att du är, önskar att du är eller vill vara, utan så som den människa du är. Och vad är du? Du är ingenting annat än en mental process, en känslomässig process och en fysisk process. Det är de tre processerna som utgör oss människor. Men vi går gärna vilse i tankens värld om vilka vi är som människor. Och identiteten ska vi behålla, det är vår erfarenhet, men det är inte den vi är som människa. Allting det här har jag skrivit om i min bok Buddha på ren svenska. Köplänk finns i min beskrivning. Och glöm inte att meditera mera så blir du lycklig på fredag.